Ja, jag befinner mig på södra Öland därför att här har nämligen BirdLife Sverige och Nordens Ark en gemensam dröm om att beskydda och hjälpa den biologiska mångfalden i Sverige. Och nu står jag här tillsammans med Mats och Emma från Nordens Ark. Lite blommor till att börja med. Åh, tackar, tackar. Nu ska vi helt enkelt gå in och överraska BirdLife Sverige med lite sköna nyheter. Vad kul att se er. Tjena! Alltså, jag står ju här med några välbekanta ansikten, antar jag. Ja. Så är det. Ja. Ni har skapat ett projekt som ni har valt att kalla En sista utväg för den sydliga kärrsnäppan. Berätta om det här projektet. Det här projektet som BirdLife Sverige och Nordens Ark har utformat tillsammans handlar om den sydliga kärrsnäppan. Och det handlar ju verkligen om en sista utväg. Vi har inte så många kvar i Sverige. Så att genom att kartlägga var den sydliga kärrsnäppan finns och föda upp kärrsnäppor i fångenskap och sedan sätta ut, så hoppas vi på att vi kommer kunna stärka populationen och rädda den sydliga kärrsnäppan i Sverige. Med tanke på minskningen av den biologiska mångfalden både i Sverige och i världen, så behöver vi göra vårt yttersta för att se till att vi har en välmående natur. Mm. Det är ju så att ert drömprojekt blivit beviljat! Wow! Idén till det här samarbetet kan man säga bottnar i ett åtgärdsprogram som Naturvårdsverket, det vill säga staten, hade tagit fram för ett antal år sedan för att försöka hjälpa den här starkt hotade lilla fågeln. Och där kom tanken om uppfödning i hägn och utsättning av fåglar eller ägg som en möjligt alternativ också. Vi är två organisationer som delar samma vision och har ett starkt engagemang för djur och natur. Okej, hörni. Ska vi se hur mycket som döljer sig i kuvertet? Ja, absolut, ja. Ja, varsågod. Och här står det... Oj, oj, oj! 13,2 miljoner kronor! Wow! Vilken grej! Det känns helt fantastiskt. Det känns som att vi kan göra storverk tillsammans. Naturligtvis så har den sydliga kärrsnäppan ett egenvärde i sig. Det är viktigt att vi bevarar den biologiska mångfalden. Men den är också en symbolart för våtmarker och strandängsmiljöer, inte minst här på Öland. Och genom det här projektet så hoppas vi att flera fågelarter kan åka med på köpet. Tjena Stina! Hey. Ni har fått ert drömprojekt beviljat! Ja! Ja, det känns helt sanslöst roligt. Hur mår ni där på trappan? Ja, jättebra! Ni mår väldigt bra. Fantastiskt. Ja. Det ska bli jätteroligt att göra det här tillsammans med det här gänget alltså. År 2020 blev BirdLife Sverige förmånstagare i Postkodlotteriet. Och nu 2 år senare så har vi fått vårt första drömprojekt. Det är helt fantastiskt att vi har fått det här stödet. Och nu kör vi! Ja!